God morgon. Om jag somnar så beror det på att jag gick upp klockan 5:30 och det är inte min grej. Jag är rymdforskare och jag och min forskargrupp har vunnit en drömresa. Vi ska åka till Jupiter. Och hur det gick till och varför vi vill åka till Jupiter ska jag berätta om nu. Jag jobbar vid Institutet för rymdfysik. Och jag måste ta tillfället i akt och säga att vi är inte S-range. Så fort man säger till folk att jag jobbar med rymd i Kiruna så säger folk: "Jaså, du jobbar på S-range." Så jag jobbar inte på S-range. Jag jobbar på Institutet för rymdfysik och det är en helt annan grej. Institutet började komma till egentligen i Kiruna 1957. Och är sedan 1973 ett statligt forskningsinstitut som har ungefär i Sverige 100 anställda. De flesta av dem jobbar på två ställen, nämligen i Kiruna och i Uppsala. Och så finns det ett fåtal personer i Umeå och Lund också. Som framgår av namnet då, Institutet för rymdfysik, så gör vi rymdfysik. Så gör vi lite annat också. Som atmosfärsfysik, som Daria kommer att prata om efter mig. Men rymdfysik gör vi. Och då kan man ju fråga sig, vad är rymdfysik egentligen? Ja, det är väl något typ med rymden och så. Och det är det. Men det är till exempel inte astronomi. Så när vi definierar rymdfysik så brukar vi säga att rymdfysik är... Det är egentligen fysiken och forskningen om allting i rymden dit man kan åka och mäta på plats. Så astronomer, de är lite slöa, så de sitter liksom bara hemma med sina teleskop och kollar så här: ja, titta, det skiner fin stjärnor där. Men vi är mer aktiva, så vi måste bygga våra satelliter och bygga instrument, sätta på instrumenten på satelliten och skicka upp dem med en raket och åka till andra planeter och runt jorden eller till komet eller någonting och mäta verkligen på plats. Och det är det som vi kallar för rymdfysik. Så, nog om det. Den vill inte byta bild åt mig. Jag klickar höger. Superhöger. Den vill inte byta bild här heller. Den tyckte att det var så himla intressant slide. Det tycker ju inte jag då, riktigt. Det var ju min politiska slide som jag hade. Okej. Okay. Så, nu är det då dags att byta glasögon eller ta på oss glasögon och börja se världen som en, eller universum som en rymdforskare. Om vi inte har rymdforskarglasögonen på oss, så ser till exempel jorden ut så här. Det är ett ganska trevligt ställe i och för sig med mycket hav och blått och fint utifrån rymden. Men det blir mycket, mycket intressantare om man tar på sig sina rymdforskningsglasögon. Då ser rymden nära jorden ut så här. Vi har solen till vänster. Och från solen kommer det då inte bara vanligt synligt ljus. Det kommer även laddade partiklar, främst protoner och elektroner. Och de partiklarna, de tar med sig solens eget magnetfält ut i solsystemet. Och det där kallar vi för solvinden. Och den här solvinden, den träffar på planeterna, den träffar på till exempel jorden här och jordens magnetfält. De där växelverkar med varandra och det bildas som en bubbla, kan man säga, en magnetfältsbubbla kring jorden, som rymdforskare kallar för magnetosfär. Och i den här, det är den här miljön som vi vill utforska och upptäcka och åka runt i och se hur det fungerar. Och det är vi vid Institutet för rymdfysik, om vi får säga det själva i alla fall, ganska bra på. Eller inte bara ganska bra, utan riktigt jävla bra faktiskt. Så här är då en bild av solsystemet och planeterna. Och så har vi satt fast våran logga
på alla de ställen i solsystemet där vi har varit med våra forskningsinstrument. Eller dit vi är på väg. Så om ni ser på den här så har vi varit naturligtvis kring jorden. Vi har varit vid månen, Mars, Venus. Vi har instrument i bana kring Saturnus. Och just nu i Kiruna håller vi på med de allra sista förberedelserna för instrument som ska skickas iväg till Merkurius. Vi har sedan 10 år tillbaka instrument som är på väg med en satellit som ska träffa på en komet nästa år. Satelliten är i hibernation, som jag inte vet vad det heter på svenska, och ska snart börja väckas upp och förhoppningsvis fungerar allting. Och när vi kommer fram till kometen då. Så det här är våran arbetsplats. Det är så här vi ser på världen och det är det här vi ska upptäcka. Så när Europeiska rymdorganisationen ESA i fjol någon gång slutligen efter mycket dividerande hit och dit bestämde sig för att japp, nu ska vi satsa på en rymdmission, en rymdexpedition till planeten Jupiter. Den största planeten i vårt solsystem här. Då kände vi naturligtvis att japp, vi vill följa med. Det är det som är vårt jobb. Vi ska med på alla de här missionerna och upptäcka vårt solsystem. Så det var bara att sätta igång och att arbeta. ESA inbjöd alla forskargrupper egentligen i hela världen att lämna in förslag. Vilka instrument skulle ni vilja flyga med den här missionen? Vilka instrument vill ni ha med? Skicka in förslag så gör vi bedömningen och väljer ut de förslag som kommer med. Så vi skrev. Det tog ungefär 6 månader. Och det här är resultatet. Och det där är jag, ett ganska trött jag. Och det där är morgonen. Ja, det är nog inte riktigt den morgon vi skickar in den, men det är någon dag efter eller så. Jag är fortfarande dödstrött. Vår forskargrupp ihop med andra grupper i Europa och i USA satte ihop ett förslag. Förslaget blev ungefär 1000 sidor. När man skriver ut den i A4-format och väger den så vägde den som en spädbarn. 2,36 kilo. Och det var verkligen våran baby också. Och vi skickade in den en söndag morgon. 28 efter att ha hållit på hela natten. Men det var en hel dag före deadline. Och för oss som rymdforskare så blev det som att vi vann ett OS-guld i februari. När ESA meddelade att ja, okej. Okay, ni får följa med. Elva instrument valde man ut. Två av dem är svenska instrument. Och det är fantastiskt. Och med svenska instrument menar vi att det är instrument som leds av en svensk forskargrupp. Instrument på sådana här stora rymdmissioner är inte typ 3 personer som sitter och knåpar ihop något i källaren. Utan det är mera 60-70 personer runt om i världen som sitter och knåpar ihop något i källaren. Eller på jobbet, eller sådär. Men det är ungefär samma grej, men bara mycket mer folk och internationellt. Och vi ska alltså åka med den mission som ESA just nu kallar för JUICE. Jupiter Icy Moons Explorer. Möjligen kommer de byta namn på den, men det vet vi inte. Och med denna farkost ska vi i alla fall flyga våra instrument till Jupiter. Och tillsammans med de här andra instrumenten som vi inte är så intresserade av. Men uppskjutning planerat till 2022. Och så är det då en cruise phase som varar lite drygt 7 år. Och så kommer man fram till Jupiter 2030. Så det är med de tidsperspektiven som vi jobbar. När vi fick beskedet så
satt vi i matsalen och åt lunch. Och vi tittade på varandra och sa, ja, då vet vi vad vi gör till 2030. Det är hit vi ska åka. Det här är planeten Jupiter. Det är den största planeten i solsystemet. Om man skulle packa den full med jordklot så skulle det rymmas 1300 jordklot inne i Jupiter. Den är också tung, även om den inte är så tung som den skulle kunna ha varit. Men den väger, om man lägger ihop alla andra planeter, så väger Jupiter 2,5 gånger så mycket som alla andra tillsammans. Den är 5 gånger så långt bort från solen som jorden, alltså 5 astronomiska enheter bort från solen. Och det är inte bara en planet, utan det är som ett helt solsystem i miniatyr. För runt Jupiter så finns det mer än 60 månar av olika storlekar, olika typer och ja, olika personligheter kan man säga. Och Jupiter är en gasplanet. Och detta måste jag nu speciellt poängtera. Jag berättade detta för min syster. Ja, det är väl kanske 20 år sedan någonting. Vi låg och pratade på kvällen och hon, ja men Gabriella, om man landar på Jupiter. Och jag sa, men det är nog inte så lätt att landa där för att det är en gasplanet. Det är liksom bara en atmosfär alltihop. Och hon funderade och sa, men vad menar du? Är det liksom bara luft? Ja, det är som atmosfär, så det finns liksom ingen yta. Men Gabriella sa, det här måste du ju tala om för folk. Så nu gör jag det då. Jupiter är en gasplanet, det är bara en atmosfär. Möjligen finns det en fast kärna längst in, men det vet man faktiskt inte. Den består av väldigt lätta ämnen, samma ämnen som solen är uppbyggd av, alltså väte och helium. Men den är väldigt stor och den har ett starkt gravitationsfält. Och det betyder att den fungerar som en dammsugare i solsystemet. Så den, man kan säga att den skyddar oss lite mot asteroider och kometer och sånt som annars kan hota oss genom att kollidera med jorden och ja, sådär, utrota dinosaurier eller göra något annat. Men Jupiter suger som åt sig allting som skräp som kommer in i solsystemet. Och då kommer det störta på Jupiter istället. Och det är ju bättre. I denna mini-solsystem ska vi åka på upptäcktsfärd med JUICE. Och det finns hur mycket som helst att upptäcka där. Till exempel så finns det norrsken. Norrsken eller så. Men ni kan så sett det på bild i alla fall. Det är typ normalt sett grönt eller rött och så fladdrar det lite på himlen och så ser det mystiskt och vackert ut. Om ni vill se det, vilket ni borde vilja, så är ni hjärtligt välkomna till oss i Kiruna. Fast inte just nu, för nu är det midnattssol. Och det är inte så kompatibelt med norrsken. Eller det finns någon norrsken, men ni kommer inte att se det. I alla fall, det var en utvikning. Det här är Jupiter och på Jupiter finns det också norrsken. Det här är en bild från Hubble Space Telescope där man ser norrsken kring båda polerna på Jupiter. Och det är så det är på jorden också, att norrsken finns egentligen i en ring eller en oval egentligen kring båda polerna. Det här är mer en närbild av norrskenet kring Jupiter vid en pol. Och på en del sätt påminner om hur det är på jorden, på andra sätt är det helt annorlunda. Så det är absolut en sak som man vill utforska. Jupiter har ett starkt magnetfält. Starkare än det på jorden. Detta magnetfält växelverkar också med den här solvinden. Och det bildas en sån här bubbla, magnetfältsbubbla kring Jupiter, också en magnetosfär. Kring Jupiter blir den jättestor. Så om man skulle stå på jorden och kunna se den här magnetosfären på himlen, så skulle den vara större än fullmånen. Så här är en bild på det. Och det här är fullmånen. Och här har vi superjättemagnetosfären kring Jupiter. Och tänk nu på att Jupiter är ju mycket, mycket längre bort än fullmånen. Så det är en gigantisk historia, den här magnetosfären. Och hela den här vill vi naturligtvis utforska. Och då kan ni jämföra det med när ni åker till någon storstad. Ja, för mig är ju Stockholm en storstad, men ni kanske behöver åka till någon större som New York eller någonting sånt. Och när ni går omkring där så kommer ni bli jättetrötta i fötterna för att det är så himla stort. Så då kan ni tänka hur det är för oss att åka hit till den här jättesupermagnetosfären. I den här magnetosfären så finns de här 60 månarna. Det här är de 4 stora månarna kring Jupiter.
de som man såg redan i början på 1600-talet när Galileo Galilei riktade sitt teleskop mot Jupiter, så såg han 4 extra prickar kring Jupiter. Det kan ni också göra om ni tittar på Jupiter. Det räcker med en vanlig fågelkikare. Det minsta som finns, 8x30 eller vad som helst. Så ser man först Jupiter som en prick och så ser man 4 små mindre prickar. Och det är de här 4 stora månarna. Och inifrån så är det Io, Europa, Ganymedes och Callisto. Och de är helt olika. Och egna världar kan man säga. Io är den mest vulkaniskt aktiva platsen i hela solsystemet. 400 aktiva vulkaner som spyr ut svavel i Jupiters magnetosfär. Och Io är faktiskt huvudkällan till all materia, allting som finns i den här magnetfältsbubblan. Det mesta av det kommer från de här vulkanerna på Io, så de fyller hela Jupiters magnetosfär. Nästa ställe är Europa. Det är ett av de ställen i solsystemet som man tror, förutom på jorden, som man tror att det faktiskt kan finnas liv. Anledningen till att man tror det kan finnas på Europa är att det finns en ocean. Det finns, på ytan så finns det ett islager och under det så finns det en flytande ocean med flytande vatten. Och den är i kontakt, förmodligen i alla fall, med berg och silikater under den här oceanen. Och där tror man att det faktiskt kan finnas liv. Så dit skulle vi gärna åka och fiska. Men det får vi då inte riktigt göra med den här missionen. Men vi kan väl åka dit och se hur det ser ut så där runt omkring, lite på avstånd. I alla fall. Ganymedes. Coolt ställe. Enda månen som man vet om i solsystemet som har ett eget magnetfält. Och Callisto som ser ut, påminner en del om våran egen måne faktiskt. Den har också en ocean. Men här bor oceanen mellan islager istället för att ha kontakt med berg riktigt. Och därför tror man inte att det är så sannolikt att det finns liv där. Det blir inte så enkelt att åka till Jupiter. Ett av de stora problemen med att åka dit är strålningsmiljön. Och när vi pratar strålning i det här sammanhanget så menar vi partikelstrålning. I och med att Jupiter har det här starka magnetfältet så kan det också behålla omkring sig väldigt energirika elektroner. Och de är ett problem för oss. För de har så hög energi så de tränger igenom allting. Till exempel höljet som man har kring sina satellitinstrument. Och det är inte så bra, för då fungerar de inte. Och här är en beräkning som vi har gjort. Det här är hur mycket dos man får. Och på den här axeln har man hur mycket skärmar man. Hur tjock skärmning av aluminium har man runt sin grunka. Vilken grunka som helst. Och de olika kurvorna motsvarar var man är någonstans i den här missionen. Och den översta kurvan är den totala dosen under missionen som vi planerar. Om man tittar då på dos, så om man är utsatt för den här som människa så dör man inom 14 dagar här. Men till och med kackelacker dör omedelbart vid 100 kilo radd ungefär. Så pang! Då ser ni att vi måste skärma ganska mycket för att komma ner till någonting där vi kommer under det här att kackelackerna tvärdör. Nu ska vi inte skicka upp kackelacker, men det hade vi inte tänkt i alla fall. Men våra instrument är tyvärr också inte riktigt hur härdiga som helst. Så det här är ett stort problem och det här är ett av de huvudproblemen som folk runt om i Europa nu ordnar workshops överallt och hur ska vi fixa det här, och man simulerar och har sig. Och en sak kan jag säga också, det hjälper inte. Man kan ju tro att ja, men då skärmar vi jättemycket, vi sätter liksom en meter aluminium kring allting då. Men det hjälper inte. För att då
är det så att de här elektronerna som tränger in, de producerar istället gammastrålning. Så att vid en viss tjocklek på skärmningen så hjälper det inte att lägga på mer, för då får man sekundärstrålning istället. Så att, det här har vi inte riktigt löst hur vi ska göra. Då kan man ju tro, och ni är ju såna IT-nördar, att vi skulle flyga en superdator till Jupiter som skulle liksom ordna allting åt oss. Så då tittade vi lite igår eftersom, vad är det för dator som vi egentligen har med då? Ja, vi har dels flera stycken datorer, en för själva satelliten och en som varje instrument har ofta sin egen dator också. Men det som planeras för Jupiter-missionen är en processor som kallas för Leon 3 som är utvecklad för rymdbruk. Och om man ser, om man tittar på vilka prestanda den har, så kan man jämföra den med en Pentium PC från 1996. Och det här anses alltså vara toppmodern processor för rymdbruk. Och den här ska vi flyga till Jupiter. Och som jag sa förut så skjuts vi ju upp då 2022 och vi kommer fram till Jupiter 2030. I princip då med en PC från 1996. Och då kan ni tycka, men är ni korkade eller ta något modernt liksom? Men hur länge lever er PC eller er Mac eller vad ni nu har? Ja, ett par år eller sådär, sen får ni köpa en ny. Det går ju inte bra. För vi bygger nu och vi är framme 2030 och då ska datorjävelen fortfarande fungera. Och vi kan inte skicka dit några serviceteam från, ja, vars de nu kommer ifrån. Det går inte bra heller, utan allting måste fungera och allting som går snett måste vi lösa härifrån. Man kan ju också tro att det här är ju en jätteexpedition. Ja, men hela världen är inblandad. Vi ska åka till ett nytt ställe i solsystemet. Man kan ju tro att vi har massor med data kommer vi nu att samla in. Så vi tittade lite på det också igår. Dataproduktionen från alla de här 11 instrumenten ombord är 48 kilobits per sekund. Och det motsvarar ungefär en telefonlinje. Ja, men gud vad mesigt. Ni satsar liksom miljarder för att åka till Jupiter och så har ni liksom en telefonförbindelse för över data. Kom igen. Problemet är att det är 700 miljoner kilometer till Jupiter. För att få en högre dataöverföringshastighet så måste vi ha dels en massa ström, power, på satelliten och dels en stor antenn. Satelliten väger redan 2 ton. Så måste vi skicka med 3 ton bränsle också. Själva instrumenten väger ungefär 100 kilo. Så, och den power som vi har effekt, som vi har tillgå är 150 watt. Så det är liksom inte, det finns inte mer. Så det här är vad vi får. Och om man då räknar ut hur mycket datamängd totalt, det är en 3-års mission som är planerad. Hur mycket data får vi totalt från alla 11 instrumenten ombord? Ja, då är beräkningen att vi får ungefär 140 megabyte per dag. Och då har man räknat att man kör instrumenten 8 timmar varje dag. Och det betyder att under 3 år får man 150 gigabyte. Och det är allt. Det ryms på 30 normala DVD-skivor. Ja, bara så ni vet alltså. Jag ska strax släppa fram Daria. Jag måste bara presentera några guys också. Beklagar att de inte är girls, men det är som det är. Men de är hjältar i alla fall. Och det är de svenska PIsen för de svenska instrumenten. Alltså de som... Principal Investigator står det för. Det finns nog ingen svensk. Men de är liksom chefer för de instrumenten. Och det här är Stats Barabas. Han är min chef. Min närmaste chef och ledaren i vår forskningsgrupp. Och det var han som fick, även om jag fick sitta och surra ihop alla de här pdf-filerna i slutet innan vi skulle skicka iväg eländet, så är det han som fick hela konsortiet, alla människor, att samarbeta så att vi fick ihop det här förslaget. Så här ser våra instrument ut. Jag tänkte skulle visa dem också bara.
jag pratar om vårat instrument, men vårat instrument består egentligen av 6 olika sensorer. Och det här är 5 av dem. Så den här mäter till exempel positiva joner, den här mäter elektroner med hög energi. Här mäter vi elektroner med lite lägre energi, här mäter vi neutrala partiklar och neutrala partiklar med här också. Och det här är ungefär i storlek, som en A3 kan man säga, själva basplattan i storlek. Som det här är ungefär som en A3. Så varje instrument är som hanterligt, så här man kan bära runt på det. Och det här är en andra hjälten. Han har ni lite närmare om ni vill åka och titta på honom. Så heter han Jan-Erik Wahlund. Han är en riktig space-nörd. Han är lite knäpp, men han är rätt okej han också. Och de bygger ett instrument som mäter vågor i rymden. Och det här är exempel på hur data från deras instrument ser ut. Och om man gör så att... man gör ljud av det här så man kan lyssna på det. Så ska vi se om det fungerar. Låter det så här? Fattar ni ingenting och säger, ja men de sitter och lyssnar på sånt där, du undrar på att de blir lite knäppa. Men ni kan jämföra det här med en fågelskådare. De tycker jag är lite knäppa då. De far ut i skogen och så kvittrar lite här och kvittrar lite där. Och så säger de, ja men det sitter en sån fågel med en avbruten tå i det vänstra trädet till sådär, håller de på. Och det här är samma sak, fast för en rymdvågnörd. De hör eller ser i sitt data precis samma sak som en fågelskådare. Så det kvittrar lite här och kvittrar lite där. Och det finns hur mycket information som helst i det. Nu slutar jag. Det här är vad vi ska göra till 2030.